Halloj i stugan. Jag har sjungit solo i kyrkan och på skolavslutningen. Har kört roliga historier på julfester. Skriver en blogg om tennis. Men nu är det dags för nästa steg. Välkomna till Direktör Dungers podcast. Jag sitter här i Hammarby Sjöstad, precis vid vattnet, i en lokal som Fabergé lånar ut till folk som vill podcasta. Fantastiskt initiativ. Note Design Studio har gjort inredning. Nu kör vi. Direktör Dungers podcast, vad är det? Det är helt enkelt så att när jag var liten och även idag så svarar jag Direktör Dunger när det ringer. Men tanken med podcasten har inte med saken att göra, utan jag vill inspirera ungdomar och barn att våga ta chansen och satsa. Och den här podcasten ska handla om: vad är nästa musik? Kan mina gäster svara på det? Är det house som gäller? Vad kan vara nästa sociala mediefenomen? Är det Facebook? Vad kommer härnäst? Och sen lite grann prata om manager och agenters roll. Vad tror vi att deras roll kommer vara framöver? Jag heter Per Dunger och jobbar idag med försäljning och extra knäcker lite som agent manager. Jag älskar musik och sport, och min största idol är min mormor. Tyvärr är hon inte med oss längre, men hon blev 100 år. Hon sa ofta att du klarar allt du kan och var snäll mot alla och mot äldre. Hon har präglat mitt liv. Övriga idoler är Sven Tumba, Jan-Hugo Stenbeck med flera, som vågade utmana etablissemanget, som aldrig såg några hinder. Jag vill att fler personer ska göra så. Jag inleder med att träffa tre idoler till mig. Jag börjar med att träffa Rickard Rydell, en fantastisk familjefar, racerförare och en fantastisk förebild. Därefter träffar jag Jessica Folker. Efter att ha fött 4 barn försöker hon ta sig tillbaka till världstoppen. Hur vågar hon? Vad tror hon om framtiden? Därefter träffar jag Magnus Norman, en person som verkligen brinner för tennis. Och efter att ha själv lyckats vill han nu hjälpa svensk tennis ungdomar att nå framgång. Hur orkar han? Hur tänker han? Vad tror han om framtiden?